att det skulle bli hon och jag. Hon ställde sig riktigt nära och böjde sig fram och sa, först sa hon, hjärtan bankar när jag ser dig. Svensktomman är den som bäst. Siljan, sol, adande människor, massa båtar. Det här blir perfekt. Blir det inte det då? Ska jag ta med ett dopp innan spelningen ikväll? Fickpluntorna är påfyllda, skorna putsade, raggabilarna kommer snart. Fest! Presentera oss kanske, Micke här. Ja, Micke heter jag. Då skulle Micke ha sagt att Tobbe ska presentera sig, men det kan jag ju själv. Jag heter Tobbe, hej! Ja, jag heter Trond, det skulle Tobbe ha sagt. Ja, jag kan helt klart säga själv att jag heter Peter. Hej Peter! Hej. Nu är vi på Guldklaven. Han spelar Buddy Holly, Elvis Presley och Jerry Lee. Mycket bra, rapportera senare om hur det går för alla. Du kan spela Bobo Foxtrot, dra en vals eller let it be. Spela vad du vill, men du måste gå att dansa till.